Skillnaden. Jag kan inte se den, men jag kan känna den. Och jag vet att den finns där. Liksom en djup klyfta som skiljer oss åt. Den kan också liknas vid en mur som är hög och oöverkomlig. En mur som till en del består utav delade åsikter. Ja, den är liksom en hög stenmur, skillnaden mellan mig och dem. Vi går emot vintern, så jag skulle läsa en vinterdikt som heter Vinterdag. Jag slår upp mina ögon och vaknar upp till en ny dag. Ute dalar stora flingor ned och täcker marken med sitt vita täcke. Jag slår upp dörren och går ut. Mina skor lämnar märken i snön, fotspår efter mina fötter. Jag stannar till och lyssnar, men hör ingenting. Snön faller alldeles ljudlöst. Det enda jag kan höra är fågelsången. Fåglarna är också glada över vintern. Jag tittar på solen och följer med blicken en stråle ner till marken. Där träffar den snön som plötsligt blixtrar till i regnbågens alla färger. Jag fortsätter att gå och hör snön knarra under mina skor. Mina fotspår går ner mot stranden där isen har lagt en tunn hinna på sjön. Isen är blank som en spegel och jag finner att vintern är vacker. Hösttankar. När himlen är mulen och grå, vad ska man då hitta på? Man tänker tillbaka på sommarens ljus, medan nordanvinden utanför får fram med sitt sus. Sommardagar är vackra och ljusa och kan de flesta människor tjusa. Men vad gör man nu när himlen är mulen och grå? Vad kan man då hitta på? Man kan leva på minnen till nästa vår, då känns vintern inte så svår. Höstförändring. Det blåser en kraftig vind utifrån havet. Förändringens tid är här. Vinden sviper in över land och river i trädens gula kronor. Löven slits bort och snart står träden där och sträcker ut sina kala grenar. Ut mot mörkret som vi nu har framför oss. Länge ska det räcka innan vi återigen får glädjas åt vårens skimmer. Oro och ängslan. Kan du känna min innersta oro och ängslan? Den kommer som tårar, men bry dig inte om det. Tårar måste någon gång få falla, och just nu kan jag bara inte hålla dem tillbaka. Orden är en gåva. Det finns så mycket på vår jord som vi borde akta på. Ett exempel är våra ord med vilka vi kommunicerar på. Både på ont och på gott har orden en väldig makt. Därför bör vi i stort som i smått vakta över vad som blir sagt. Orden kan göra så mycket, både på ont och på gott. Därför bör vi det bästa göra med orden som vi fått.